Så då vi begett oss ungefär 80-90 mil norrut för att hälsa på 10-årsjubilaren Partrex AB som ligger strax söder om Umeå. Jag tänkte vi skulle lära oss lite mer om deras koncept som har gjort dem framgångsrika. Så jag står här med Göran Sjöström som är vd och ägare. Ja. Välkomna hit. Innan vi gör oss ut och tittar på det fantastiskt fina lagret så tänkte jag vi tar lite grundläggande information här om företaget tillsammans med Göran Sjöström. Ja, grattis på 10-årsjubileumet. Tack så mycket. Om man tänker omsättningsmässigt, hur har resan sett ut? Ni började på noll, vad är ni uppe på idag? Strax över 130 miljoner. Beroende på hur man räknar, vi har ju dotterbolag också och sådär. Ja. Det är ungefär 130 miljoner. Jag vet att ni har en anläggning i Kungälv utanför Göteborg, Fallströms. Jajamän. Som vi varit och tittat på, men här är huvudkontoret. Ja, här är huvudkontoret och här startade vi och här har vi vuxit. Och hur många anställda är ni som arbetar här? Och vi är 9 stycken här nu. Och sen har vi ju flera ute i landet på andra håll också. Det som egentligen är allra intressantast är vad som gjort att ni kunnat växa på det här sättet. Att ni kunnat ha över 2000 kunder som handlar om av er regelbundet. Vad har varit strategin? Hur har ni tänkt? Ja, vi tyckte att det fanns ett tomrum någonstans som vi uppenbarligen har fyllt. Och det är ju slitdelar. Ja, det är slitdelar vi håller på med. Slitdelar, reservdelar, till exempel skoptänder, plogstål. Och när vi startade så fanns det ju flera aktörer som sysslar med det här. Men man kan ju ha olika fokus på när man driver ett företag. Man kan ha fokus på att sälja ett visst varumärke, en viss produkt. Jag säljer ett visst märke och då ska det märket passa allting. Vi har tagit en helt annan utgångspunkt och det tog vi redan från dag ett. Att vi börjar med kunderna. Vårt uppdrag är att skapa värde för kunderna. Att hjälpa dem att få kostnadseffektivare verksamhet och bli mer produktiva. Ja, i början här har vi skärstål och slitstål i 3 meters längd. Och vi har även full sortiment även ute då, i 6 meters längd i alla dimensioner. Yes, och det är en del av grejerna ni håller här, det är att ni vet vad kunden har för maskinpark och då kan ni ana vad de kommer behöva förr eller senare. Ja, och ana precis. Det som är tjänst, lagerhållare. Ja, precis. Och vi försöker ta hem grejer som är anpassade för kunderna för att göra det bättre för kunderna. Så att här har vi plogstål. Ja. Väldigt stort sortiment av vanliga plogstål, så att säga, gamla hederliga plogstål. Hela raden ända dit bort. Det kan gå en sväng in här också. Här har vi grillfästen och redskapskrokar. Också lite blandade storlekar. Om man tar och ringer till er, det är ganska stor chans att ni har det folk behöver på lager. Ja. Mycket av allting som är standard av katt och Volvo och såna grejer, det finns oftast på lager. Annars ritar vi även upp. Är det någonting som vi inte har så brukar vi kunna lista ut vad han har och vad han behöver. Så kan vi rita upp och tillverka det. Här kommer vi sista delen här. Det är mest till snöskoper. Här finns det tandade varianter. Om nästan alla soffor. Det går ganska mycket här uppe i norra Sverige i alla fall. Ja, men fantastiskt utbud. Tack så mycket för rundturen. Jajamän. Nyss hängde vi med Peter Gidlund i lagret. Men ganska ofta så hittar man honom istället vid datorn med ett ritprogram öppet. Idag ritar vi på ett trubbskär. Det är inte bara färdiga produkter på hyllan som ni tradar utan det är mycket kundanpassningar och grejer. Och patent har ni till och med på egna produkter. Det stämmer. Det är ganska mycket kundanpassningar för skoporna ser olika ut. Så trubbskär idag, säg att jag ringer in och jag är intresserad av ett trubbskär till min grävmaskin. Hur lång tid tar innan man får ett sånt här utkast av dig? Normalt är det samma dag kan vi skicka ett förslag och även en offert. Det är snabba ryck alltså och det är inga konstigheter, du sitter här ganska ofta. Jag ritar i princip varje dag någonting.
Många kunder vill ha det. De vill inte ha det riktigt som den andra. Så det blir mycket sådana en och en produkter. Så är det. Det är mycket special. Och alla har sina olika idéer och smaker och vad de tycker funkar. Ja. Men det är det kundanpassning går ut på i praktiken. Precis. Ja. Och på ritningen där, det är till exempel, det är väldigt olika på skoporna vart gavlarna sitter på skopan. Så då blir det oftast en justering så att yttertänderna hamnar rätt. Även djuperna brukar variera. Och sen om det är 4 eller 5 tänder. I det här fallet, den här är 4 tänder och 3 bultade segment emellan. Men det vissa, de vill ha 5 tänder och då blir det tajtare emellan. Så då blir det en annan anpassning. Och vissa sådana här artiklar kanske blir i framtiden populära produkter som ni lägger på hyllan. Och andra är ni tar fram det så unikt. Så har det blivit. Vissa har vi märkt att vissa bredder på skopor är mer standardiserade än andra. Och då kan vissa ha vi på lager. Ja, men många är enskottare som blir. Ja, men det är snyggt. Det är flexibilitet och verkligen kundanpassning i praktiken där. Mm. Man ska inte behöva leta runt. För det här tar tid. Och tid är pengar. Det kostar pengar. Det är vår ständiga ambition att det vi har i sortimentet, det har rätt pris efter vad det är för typ av produkt och vad den presterar och den kvaliteten den har. Man ska inte behöva leta runt. Jämför man oss med någon annan så ska det inte upptäckas att vi ligger fel i pris på någonting. Och det kräver också att vi måste välja rätt leverantörer. Mm. Så att vi vet att det är kostnadseffektiva leverantörer och vi köper då stora volymer direkt från tillverkning. Det kan jag gå i god för om man tittar ut på lagret. Ja, det är mycket saker där ute. Ja. Det är ibland uppe i 45 miljoner i det där lagret. Och, ja, och sen prestandan på produkterna naturligtvis. Det finns ju produkter som har väldigt hög prestanda. Men de kostar också väldigt mycket. Och då är det svårt att räkna hem det när man tittar på totalen. Så att när vi då väljer ut produkter som vi ska sälja. Då tittar vi på bästa prestanda för pengen man lägger. Det måste liksom vara rimligt. Annars vill vi. Det har varit genom åren producenter av produkter som vill att vi ska sälja deras produkter. Men när vi inte ser att vi kan inte motivera oss till att sälja den här produkten. För vi tror inte att den blir så värdeskapande för kunden. Då låter vi bli det. Mm. Utan det är liksom 1, 2 och 3 och alltid fokus det är att skapa värde för våra kunder. För vi har trott och varit övertygade om att Det är det som leder oss till framgång och hjälper kunderna att nå framgång i sin verksamhet. Och sen är det då leveransförmåga. Du nämnde ju här lagret. Mm. Det är ju rätt stort. Som företagsägare så är det ibland besvärande stort. 2500 kvadratmeter med höglager. Ja, precis. Plus utomhus. Plus utomhus, ja. Ett antal tusen kvadrat. Vi brukar skoja om det här att vi har ju ingen ekonom här på det här företaget så att vi är väldigt affärsdrivna allihop här så att vi har ju saker i lager som en ekonomichef skulle ifrågasätta direkt för att de har så låg omsättning. Men då är det så att vi följer våra kunders maskinpark och vi vet, vi ser att de kommer att behöva de här reservdelarna till den här maskinen längre fram. Vi vet inte om det blir om 3 månader, om 6 månader. Men den dagen de ringer oss, då ska vi ha de där sakerna i lager. Då ska de finnas. Och då är det vissa grejer som det växer lite damm på. Men vi vet precis varför vi har det. Och vi vet precis att vi har kunder, vi kan kanske ha 5 kunder som har sådana redskap där de här grejerna behövs. Och då vill vi ha dem i lager. En ekonomichef hade kanske föreslagit att kunden skulle köpa det lagret av själv. Men ni tar servicenivån ett steg till kan man ju säga. Ja, som entreprenör, det är ju någonstans, man fyller ju varsin roll i en värdekedja på något vis. Som entreprenör har man ju säkert en miljon saker att tänka på. En entreprenör är personalchef, inköpschef, vd, ekonomichef. Det är jättemånga grejer för en entreprenör att hålla reda på. Och då är det väl fint om man kan jobba med en leverantör som avlastar en sån sak. Ja. Så att vi försöker bidra med vår del så att säga. Så det är då har vi mest tittat på, tycker jag, produkter och artiklar i metall här hos Partrex AB. Men nu står jag inne i en annan lokal här med Erik Ladske. Och här tycker jag faktiskt det luktar lite gummi och att man ser en hel del gummilarver. Stämmer. Det säljer ni också. Vad har ni för urval där?
Ja. Vilken typ av maskiner har ni till? Då har vi då gummilarver till egentligen allt ifrån borriggar upp till vanliga grävmaskiner. Och det vi inte har på lager, det kan vi ju beställa hem med 1-3 veckors leveranstid ungefär. Man har en maskin och man funderar på vad man ska. Är det bara ringa till er och säga jag har en Volvo? Ja, det är bara att ringa oss. Vi har ju lister och databaser på de flesta maskiner på marknaden. Så att... Ja, man kan naturligtvis beställa via webben eller ringa in och få hjälp så man får rätt varor. Men det kritiska momentet är såklart att grejerna ska komma iväg också. Här kommer Fredrik Nygren in i bilden som arbetar här på Vartrex. Nu är det trucken, då har du en jullastare att köra med. Ja, precis. Väldigt truck här inne. Ja. Det är du som håller säljarnas löften att saker och ting kommer fram i tid. Ja, vi försöker så gott det går och det klarar vi oftast att få iväg alla saker samma dag. Har folk mycket önskemål eller hur vill de ha saker och ting packade? Ja, men vi försöker alltid packa så som kunden vill ha det. Alltså om de vill ha kit packat, märka upp med skopnummer och sådär. Så det är vi verkligen lyhörda kring. Vi har inte egentligen bara lite som ett skugglager åt kunden utan nu vet hur de vill ha sina grejer levererade. Ja, precis. Har de önskemål om hur de vill ha det levererat, då fixar vi det. Det är förstklassig service rakt igenom. Jajamän. Så där tillbaka där vi började och avrundar en fantastiskt intressant dag. Telefonnumret, det ser man här om man vill komma i kontakt med er. Jajamän. Och vi är också på nätet partrex.se och där kan man logga in med BankID som kund. Ja. Och få... tillgång till att se sina priser och tillgång på varor och liknande. Kan lägga beställningar och allting. Men det är alltid välkommet att ringa. Vi tycker alltid att det är trevligt. Webben ersätter aldrig telefoner. Så. Tusen tack för ett jätteintressant besök. Ja, tack så mycket själva. Det har varit trevligt.